Hey, shit, runners, help me. Come. Hey, how are you, mate? Oh, oh, went up on him. Then that dog tag, I don't know what I mean, okay? Okay. Oh, fuck, I got this with sister Scott. Oh, wait, okay, I'm going to dog. Okay. Finish the night. Alltså det är svårt att se han också. Han kastar något. Åh, oh, de springer. Va? De springer upp över tågen. Åh, oh, han skjuter. Han dog. Oh my god! Han är fan skitlutad. Jag tror dock det var en annan. Han var big loot. Det var han, han var på vår sida väl, men bakom oss. Han var på andra sidan. Jaha, du har nedad den. Ja, okej, det dödade jag. Han är big loot. Jag är 35, jag är 36 då. Oj jävlar. De är verkligen inte jättegerade. Och det är tre. Jag ska döda dem. Okej, okay. Okay, vi jumpar dem, vänta. Kanske inte. Och det här, de är där bakom. Där skjuter vi. Jag ser inte ens dem. De är fan ute. De är vänster om oss. De är i mitten där. Okej. Okay. Vänta. Ja. Aj då. Åh oh, nej, Jonalt. Va? Men varför var du där bland dem? Är det bra?